Vinnaren av den här bilen jobbar 10 meter härifrån. Hon har en gammal skruttbil med det här registreringsskylten. Nu ska vi lura henne ordentligt. Hej. Du, vi håller på att göra ett tv-program här borta. Ja. Och det är någon bil som står här med registreringsskylt TBR248. Aha. Är det någon av er som vi kan flytta på, eller? Ska se, så är den skriven på någon Leona Envall. Ja, det är möjligt, ja. Ja. Vad anar du för något? Ja, hörru du. Men vad står det på den där? Gå fram och så rycker du bort. Oj. Den där rackaren. Tada! Den är din. Spritt ny, Leona. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, du behöver inte säga något. Hoppa in och tuta, Leona. Grattis. Tackar. Det var ett litet blås. Vad får du för din gamla på blocket? 3, möjligtvis. 3000? Ja, släng den gamla. Ja, jag får göra det nu. Kom hit och kramas nu då! Ja! Jättehus! Det var väl värt.